Vem är du? Ja, jag är en vanlig kille. Kommer här från stan, född och uppväxt här. Ja, okej. Är du medlem i Sverigedemokraterna? Nej. Inte medlem, bara sympatisör liksom? Bara sympatisör, ja. Ja. Skylten har du gjort själv eller? Ja, den har jag gjort själv idag. Ja, förklara. Nej, men jag tycker det är viktigt att alla får säga sin åsikt och jag sympatiserar med Sverigedemokraterna. Så jag tycker det är att man ska kunna få stå med en skylt och visa Jimmy ditt stöd. Mm. Att inte alla är emot honom, utan det finns även folk i mängden som är för honom. Mm. Vad har du fått för reaktioner? Det är lite blandat. En del har ju skrikit jävla rasist efter mig, men det är en hel del som har kommit med uppmuntrande tillrop också. Mm. Lite mer diskret, ja. Som säger att det är bra då. Folk vågar väl inte riktigt uttrycka att de gillar Sverigedemokraterna. Nej, precis. Hur känner du över allt det här då? Är det första gången du har gått på något sånt här liknande? Jag var ju med för 4 år sedan här också då, under valet. Jag var med att titta på. Nu fick jag hjälpa till lite grann också för att det var inte så många Sverigedemokrater här då. Okej. Efter något sånt här, kan du tänka dig att bli, skulle du kunna tänka dig att bli mer aktiv liksom? Och, eller? Ja, det skulle jag nog kunna tänka mig här framöver. Mm. Tack vare det här då, eller? Nej, det är väl mer som jag har tyckt hela tiden. Ja. Att jag gillar Sverigedemokraternas politik. Så det skulle jag nog kunna tänka mig. Ja, men vad bra. Då får jag tacka så mycket. Ja, så vill ni ha någon hjälp inför valet sen så kan jag tänka mig att ställa upp inför valet. Jag spelar bland annat ett rock'n'rollband, så jag har ju ett mycket bättre PA-system än det ni har. Ja. Jag tycker att det är lite undermåligt.